Hvordan helt det til så at Mila Landsar skal se ut? Ja, og en av perfektare vi her i Førjun, her har vi et størst og allmänt kringkvarp som oheft av ötlun AHA-malen til å være seg bei fudjarlion vinnerpolitiskon eller politiskon AHA-malen. Et kringkvarp som hever møllaga fyrir at fært uppduna, som hever møllaga fyrir at teka til tingene opp som andre ikke kunne liva kommersielt av. Og så har vi et fjellbrøtt og breispektra privat Mila-landskap, hver alle parter kappast av jøvn og føtter vi hver annan, og ikke vi et allmänt fudja kringkvarp. Og hver man kanskje eisen hever imiske plattformer, og det har vi langt som vi den imiske portalen, og vi har et alternativ til utvarpe, og vi har tog verre bare et blad. Så vånande så et landstekkende blad, at vånande så kommer det eisen flere landstekkende blad, og vi tog perfekte Mila-verdens researchfirma. Samma spurning til tog. Et perfekt Mila-landsdag i Førjun, hvordan ser det seg ut? Ja, jeg har alltid hørt at Mila-landslag så var rettelig perfekt, og ikke perfekt, men nok så perfekt. For ikke skulle lenger tog siden, men så hendte det verre til at begge kringkvarsperfekt trobeløkker og dimmaler for litt og framveis. Det som jeg alltid var godt for tog som var, til jeg har hørt Public Service Stone, som ikke var synte fudjaver vi kunder og så framveis, men ikke først og fremst løsika fudjaver. Og så hadde vi privata miler som var løsika fudjaver. Det helt var en øyelig gøy sammansetning. Tyverre må man si at gøy journalistikker og skil på økonomi, det fylles ikke alltid, årsak jeg sier det. Men det viser at skal du leve av å selge løsninger, samtidig skal livet av å fortelle søver om han som kjøper løsninger, eller ser løsningene, eller som du skal løse fire. Så kommer det et dilemma. Og hekk du løse dimmaletting, da finner vi så såkalt vinterhøyreslønn i 2012, som ganske beste redaksjon, og for å få litt 2013. Altså til å si at de var så trygge mot journalistikken at de glemte å hinne så inn. Og så kanskje noen andre kanskje veldig helt det økonomiske og miste på journalistikken. Tog alltid at det er godt at man hever hese sammensetning, så hever public service som bare husker om journalistikken, og så kan du ha private miljø ved syne, og så gjør det vilt. Jeg må si som Rikmar, jeg har alltid det største bedre ved bare vårt landstekkende ble løtt. Hvordan skulle vi trygge fjellbrøttene i førska Mila-landstand helt til å si at vi journalister, vi har ikke gått skil for penger nå? Ja, altså, vi tar husker om at det public service, eller til hijjarajalt, eller kringkvarsjalt, så minner de meg øyelig om at det kjærkes mer om tunnelsjalt. Altså, vi alt trustløse folk i Førjun. Vi skulle fortsatt etter så, og så kan man diskutere hvordan man setter sammen, hvor skal betale, hvor skal undan. Det blir bare spørsmål teknikk. Altså, det så alt trustløse folk som på en eller annen måte skulle gjelda. Og vi løtene her man i Danmark øyelig tjekk om akkurat det samme. Vi kjente til lisensgjald. Og vi sa nettopp i det at nå akkurat oppskål kom fra åkken om at det som under middel Asia 25 år skulle slippe boligere, fra man under slipper det gamle boligere, nå altså bare badnafamilien etter, kan man si, som ikke slipper boligere. Så ble det en øyelig diskusjon. Og jeg heldig at her det større trobelagen ute, at anker skal altså gjelda. Men hvis vi nå tenker Danmark som døme, så lisenspengene færre nesten åskåret til Danmarks Radio, en 40% av lisenspengene færre her, men man hever eisene en Mila-politikk som sier at man hever annan Mila-stol enn det som i kringkvartsalten. Hei det vært mulig? Ja, det alltid som i tunnelskjalten. Det ikke nekve muligheter som man kan diskutere. Akkurat hvor rett, det vet jeg ikke, men jeg halte det som jeg høyre folk sier, det til at kringkvartsalten for høyt. Altså det for dorst. Og det er en mil. Hvordan skaper du fjellbrøttene ved kringkvartsalten? Det er derfor til ja, du mener at det skal lekke inn, ja. Det her sier at kringkvarsby øyre være lisensgjald, først og fremst, nesten bare, til lykke og undantøk vi kunne gjøre noen praktiske ting, og så halte i hine milene skulle tenke seg av løsningeparsen. Rikmar, fjellbrøttene, hvordan tror vi det? Altså, det vil være en politisk oppgave, og eisen skyldan til at politiske valgene er trykket at man hever og kan varveide et avvist, du kaller det for at forskjellen for at det har folkereier, tjekk og opplysning. Og det kan godt komme til å koste ugen folkereier, at man til dømes ugen er fortsatt lov rævfester, at man gjerne vil stole og punkter. Det har man i Øtlen hin Norrlåten, og som er videre til eisen i flest Øtlen London og i Europa, har man omkring form for vi kallar det i okkara oppskådet til Tjål Diana-forskning som vi nå
har liggande. Demokratistol. Det kan vara man har väl inte snackat om att få utbildningsstol till blöjene. Det kan vara en form för utbräslestol nu inte bara är blöjene men eisen är former för milar som eisen har journalistiska redaktioner som bjöd in vid mila tillfällen i förrjun. Så jag har alltid avgjort att det är ett mål som man ska ta upp politiskt och ta i allvara och säga om vad ska till för att vi kunde eisen stola under som krävs för att ha ett livande folkare här upplösning och check är ju i centrum. Det här kostar. Nu sitter det en evnhet här vi upplösning och check till inte något som jag har funnit på så att säga folkare bara skulle samman. Men demokratistol säger då 1,3 miljoner kronor får vi in i lödne och i sjönvarslösningar pengar. Man får inte nekvar milar för tandpenningen. Nej, här huxar du om tandparsten i åkara uppskåte. Här vill säga att vi öramässar intöknar sjönvarslösningen till demokratistol som landstorsmän så kan närmare avsätta. Och nej, till rätt som du säger, kan man inte nekva milar för man kan göra okkurst avtäck, man kan till dömes säga att det här fer till, låt oss säga, en timme folkskolan som heter demokrati och i en fem flockstion, det kunde vara ett döme. Man kan göra det på engelska matar, men pura rätt som du säger, det är inte något som ger de privata milen ett tillväggrundale. Det som krävs och det som är instilötande, det är att det inte annat kunde släppa att bärgast ter fav lösningar som är i marknaden och inte skulle kappas och ogenomföter vi en stånd som framan undan häver som framan undan är förtjäver av allmänna pengar. Så det skiljer inte felbrottene, men till friare än inte sidor. Till säger Janne att de privata milarna skulle släppa att börja som lösningar intöknar till SOS privata milarna i liva bära av läsarsöle och av lösningar intökon. Ta här man ofta lintet till att färra efter läsare att hölon. Är det helt till att det är rätt att en privat mil ska vara så tänkt att lustare och läsare att hölon för att kunna iveliva? Tog som för att kunna sälja lösningar. Ja. Ja, det är så att här kompromisset ska göra. Det är väl inte att säga att fast skulle jalta hitchara eller läsar jalt för blösa så på en måte mot har liv ut. Hinvägen för vänt att det så är sen hur man är så vi nämnde Jan så hur man mila stol. Man har distributionsstol. Ja. Så att man inte tänkt bära att lösningar nettopp för att stola och puntra man inte vill så tänkt rätt. Det tar att mynten så tunnelskjalten. Alltså lika mycket du kallar det demokratistol du fortsätter med skatten eller kringskjalt det är så trustigt faktiskt kommer betala så ända. Och visst som vi teach inför time ska drippa av lön så tar man det kringkvart så på alla måtta så blir det där alltså det är ju mer än trustigt fast skulle jalta hela gildet så ända. Nej, det är eisen det här vi att du säger att det tycker inte fjällbrottning för ska så till. Det är alltid det har ju ett på till man häver en mer medvetan och tillvita en mila politik för man väljer folkare. Man väljer att hvis vi tar ett folkare i landet så kostar det eisen som stan. Och det kostar med till annat att man häver demokrati stol. Så. Och det är eisen forskning så vi nöjes att ta och hitta realistiskt på. Och det är att vi kunde ettla stilla hon och hitta efter vad gör man utan i stora mediepolitiken som är och ger back nu. Vi är det bara håll 3000 folk och vi kunde inte bli vi att förlanga och kräva att det samma som man kan av utländska miljon. Här har vi eisen att vi nöjes att kanske skruva kröven och förväntningarna och synte ner och säga att det som så väl varspa. Det som så väl utgiv. Låt det så vara gott. Och kanske att läta mer tamparsten som äter popper, det som äter att få nekvar hitchare eller nekvar lustare, nekvar läsare, läta det över till det privata. För så grundar det under kringvarsmålet i tjänare hitchare. Grundar det under kringvarsmålet är det att vi politiskt välja. Och som samfunn välja vi vill ha ett folkare här du ska kunna häva journalistik du ska kunna göra dikta gott tillfälle för ska måla till inte annat land i hemma bjöd sig till att göra det här för oss. Kvar ska man lägga stöje av häsner public service men ja stöje till så att det är alltid viktigt att man diskuterar att ta upp men när man säger att det som andra inte kunde leva. Låt oss ta ett döme som idrotten. Här vet till dömes att det är privat som bjöd sig fram och säger låt oss göra idrotten. Så vi kan tjäna pengar på det.
Ta kunde kanske kringkvart brukt orskarna. Nu är det kanske synd provocerande. Orskarna på att just det som andra inte kunde tjäna pengar på. Och det är vi till dömes. Det är just såna strick där man häktar sig fast av mallen. Där man diskar solosöner och inte skriver av att de köttsökte tointen och i parstalen och ta pjös kringkvart inte är snägera. Att man diskar det som är förrest malt till fär. Barn och ung och mentarna tillfärd. Det är inte näka som andra folk blir in vid och säger detta kunde vi skåra kassan på. Helge, vad ska det fasta så igenom? Ja, så fortsätter är redan brott där. Alltså jag minns gamla sjönvarsjövning. Jag var på skolan och bland säga att hvis jag fick 30 folk så skulle jag nog ge för en gott sjönvars. Och det passar sig kunde inte för fors. Men i 2014 passade det inte. Alltså sjönvar fick ju bara 3-5 folk, ja. Men det som folk röst och för fors. Det är så det inte det. Tror att det där kanske sucha 300 era kanaler som visar. Alltså att trejten tar ökast alla tøyna, men det är ett öke som antika kappas föringar till förska sändningar. Tacklar att bära föringar göra och tror alltid att det här man ska sätta allt in. Det är här vi kunde vara örvisen hin. Och läsa under hitcha ett utländska tillfälle av utländska kanalen. Låt oss ha förska sändningar av det förska. Men det kostar pengar och det blir ett ölkompromiss. Men skulle vi så skilja utboj av sändningen i kringkvarsen och bära framlägga eget tillfälle? Ja, det är allt det. Det kostar öliga pengar och så är spårningen kvar sätter man in. Jag vill säga det är spela tror jag så för. Det vill framspela tror jag så fast skulle allt det här. Och tog jag alltid att eller de så täcka självsparten i kringkvarsen. Alltså där vika borde sända först göras kvällt. Alltid outjust. Jag hade badna tillfälle öliga gott. Det hade man skalla fast vid. Så halt jag att några miljoner kronor eka för där vecka att skulle ligga. Jag vet, det kostar pengar. men hinvägen alltså inte där vi inte klarar det slags så. Alltså så löser det. Hvis inte löser det själva, inte klarar det. Så man måste det här. Men det är inte skulle göra det. Låt oss hålla fast där veckan. Kring var skall det till 600 kronor i lönen. Precis ska han där veckan mikta. Kvar vill ta väck. Du ser bara till färska inte väck. Det är rymligt gott. Det är först framlasa. Är det popcentern och såna Merstein som ska väck? Ja, nu känner jag rockskapen så jag ska väck. Det också ska väck. Och ska väck så då. Man kan ju spela det chatta. Det får inte se det. Nej, du säger att för det där få där vi borde vara för. Jag ska ta hur ska göra på sändningar. Att Eva säger att köpte min första videokamera. Öla spätter du säger akkurat det ska vara bra. Det ska säga. Men det blir reellt billigare. Att köpa kamera i det kostar en liten brökpart att det kostar det. Jag köpte en videostudio för flera 100,000 kronor för första 15 år. Där kan du köpa en tält och en kamera kan göra fina sändningar. Lova föringar från ett. Alltså låter stort att jag släpper in. Det var öle riktigt släppa in i hita. Man får veta kvärt inte var något gott. Ja men hjälp dem så ger dem något gott. Låta från ett. Rigmor man lyckas sig för in. Kunde knut nekva vimärsningar till akkurat det här men du man lyckas göra en vimärsning till kvärt ska man köra bort för fram till för i löt när du jag switchar att vi har ett kringkvart som är skårig in av vägen. Vi har ett kringkvart kvar jottan har vi obrott och att kringkvartsälder inte en gång för prisa switchers det senaste touch iron. Starsfolk och hopen är fär närum ner en helt och man så kan förvänta att få mera dikt och det är man kunde för touch iron till halt är utopi och till halt är äsne att fast ska huxa en för extra om ta det spittla kringkvart så näck ut som det gör att jag skulle få veta till inte lätt att älska kringkvart vi tog som vi får på i det men vi nöjast att välja det. Att vi skulle vara gå i och kringkvart och hur så kunde vi göra det här bättre. Och det kunde vi med annan vi ta en principiell avgör för att säga att till dem så och uppskott här man kommer upp och en jottan som äger halt en trusch. Tack mycket akkurat i töllen om här tror jag. 6,5 plus spöla. Men en 3 miljoner och så visst som jag förstår så heter här är nämligen no mycket. Att man säger att det är MVG som folk och lötne rinda till landskassan för till kringkvart. Han jottan att säga att hej ver no mycket till att vi fick ett kringkvart som var ohäft av lösningen och till att vi fick ett kringkvart som fick 10 miljoner, 5 miljoner som skulle jag säga att bäge för jag har en del vecka kvartskväll i Geransvikna först Gerandes kväll att man kunde haft mera och dikta bättre gott barna tillfär, mera mentarna tillfär och utrotten är här att säga. Det ska så jävla lite till kringkvart är så nio punkter senaste åren. Så det som kan skavas av skava bort och att man ska det löjda till 4 miljoner till att man kan få näck bättre gaske fyra pengarna. Ett som är nöjest av vimersäsen till förhåll till att man säger att det är billigare framlägg det. Det passar eisen. Men det kräver eisen pengar att släppa att göra oilöver och billiga framlägsle.
Det vill säga att man i kringvarpen hever tutje eller att kamera som är gammaldags och dyr och man inte en gång har råd till att digitalisera tandparsten. Så kommer man till att hänga på ett dörst framlägslig.